I den här filmen så ska jag visa hur man gör till exempel en trollstav i lind. Och det finns en massa olika tekniker som man ska tänka på och som man kan lära sig. Till exempel hur man täljer en fyrkantig bit lite rund, hur man täljer en sån här snygg spets, hur man får så här snygga mönster, hur man täljer till kanske slutet så att det blir lite snyggt sådär. Det ska jag visa i den här filmen. Då ska jag visa den första tekniken då. Det vanliga täljgreppet. Då ska du hålla kniven så här. Här är skaftet. Och äggfasen här. Och äggen. Håll den som i en knytnäve ungefär. Det brukar vara skönast. Och nu när du täljer, då ska du ha handen så nära bladet som möjligt. Precis här vid den här lilla metalldelen här. Då får man mest kraft. Och när du täljer i träbiten så ska träbiten vara så nära handen som möjligt. För här ute när vi täljer här, då får vi liksom inte riktigt lika mycket kraft som vi har här inne i handen. Jag ska visa. Antingen har man benen brett isär, så här, så att man inte råkar tälja sig i knät. Eller så kan man sitta lite vid sidan om, så här. Så tycker en del är skönt att tälja. Och så var det här med att man ska akta fingrarna. Om du skulle hålla så här och tälja ifrån dig nu, vad kan hända då? Jo, man kan skära sig fingrarna. Inget skönt alls. Håll här istället och så täljer du här. Och vill du tälja här nu på träbiten, då får du vända på den då och tälja här istället. Men grundställningen när man täljer. Knytnävsgreppet. Så. Tälja ifrån sig. Så här. Det är några grejer du ska tänka på. För det första är det vinkeln på bladet mot träbiten. Det ska vara ganska platt. Du ska ta ganska tunna skivor. Sådär. Du ska tälja tunna spån. För om du har vinkeln för brant, sådär, så att du nästan hugger ner i träet, då blir det för trögt. Då blir det för tjocka bitar som du ska tälja av. Ha ganska platt så när du täljer. Då är det skönast. En annan sak är att ja, jag sa ju nu att du skulle börja längst in på kniven här. Men en kniv är ett skärande verktyg. Så du ska börja där inne. Den ska du inte bara trycka kniven genom träet. Utan du ska låta den åka längs hela äggen. Samtidigt som du trycker. För då skär man liksom. Du ska inte trycka igenom bara, utan du ska skära. Det är det man gör när man täljer. Då skär man sådär. Okej? Okay? Så ja, lite mycket att tänka på. Greppet. Nära knivbladet. Börja på träbiten längst in här på knivbladet. Tälj ifrån sig och gör den här skärande rörelsen. Mycket att tänka på. Och nu ska vi tälja en trollstav av det här då. Och den här biten är ju väldigt fyrkantig från början. Då, jag vill ha den lite rundare. Då täljer vi här på de här kanterna som är här. De här hörnen. De börjar vi med att tälja bort.